hoppas att han slutar. Tja, mina niggas. Idag ska vi köra lite Overwatch. Nej, Simon. På typ 5 FPS. Sen bara typ. Typ. Vet du vad jag äter? Fucking make big ping. Pepparkaka och päron. Overwatch. Men du? Nej. Skicka i 7 gruppen att vi är på ett live. Okej. För då får vi lite view-tittare. Du, det är till och med bättre, bättre. Så vi ser, om man tittar på streamen på sig själva liksom, på min live, så är det bättre kvalitet. Nej, så jag vet. Det är inte roligt. Typ såhär pay F for yes. Press F to pay respect. Ja, $10,000. Starta spel då. Så sjö. Hoppas inte Henrik vill gå ut nu för Bellas. Gå ut. Vänta, jag blir in där, okej? Okay? Ja, du kanske måste köpa USA-serverna, vet inte. Men nej. Starta om att köpa men nej, Europa. Det kommer ta lång tid. Men man har typ 300 ping på USA. Okej, okay, då byter jag. Streamar nu? Ja. Oh, vem är jag? Så du? Det är inte jag. Fan vad synd. Så ni ser, jag har lite fina bilder här. Och en chatt här, så det är bara att ni skriver chatten, så fan är det nice. Nej. Titta på livestream Overwatch vid Exis for live. Fuck, I should have pubin. Nej. Overwatch. Jag ska skriva att du är live. Jag har gjort det redan. Bra. Bra. Att jag också är det. Va? Vi arbetar typ 2 minuter, 3 minuter. Man ser inte så stor i chatten typ, men lite kan man se ändå. Every hour of the day. Friend. Så. Ej, kör aldrig 2 som tittar. Hur fan mår ni? Ifall ni undrar jag om var som var faktiskt rätt så nice. Oh, nej. Hallå?
Kör fan. Ja. Kör. Kör fan. Du lagar så det blir typ kör fan. Kör inte med det. Har du någonsin stammat så mycket så du bara som bara ger på livet? Oj, nej, det är ju aj. Det är runt. Plus 2 is 4. Minus 1 is 3, 5. Quick, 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 quick. Sauce. So. Ska jag invakta det? Mm, gör så. Vi kör en. Ja, lätt. Nej, inte en vän. Kör Moira. Typ, nej, inte en vän. Då dör jag där. Jag ska bara byta skins Hanzo. Du har inte skin till Hanzo, jag måste köpa skin till Hanzo nu. Se vilken delegat skit det. Kör aldrig Hanzo. Ja, inte. Jag kör bara Hanzo om det bara finns en DPS. För om man kör Hanzo, oh, precis. Det gör man inte. är någon jag kommer... Jag borde typ köra mycket, kanske Diva kanske gillar mycket, kanske vem fan vet. Kör du inte du Saria? Jo men det är på Xbox, din jävla bro, fan. Xbox! Baha, baha. Har du så tänkt på att... konsol. Mm, det är typ jävligt dåligt ändå. Ja, det är det. Men som ändå. Man behöver inte oroa sig typ så om typ bra, grafik. Fast... Nej, men kolla. Du bara köper Xbox eller sen så vet jag kan som nej. Kolla, du köper Xbox. Sen behöver du inte oroa dig någonting över för som alla spel som går spelat på Xbox typ. Great. Se vad jag är nice, jag hur man gör. Maja. Hur skjuter man de stora, saftiga bollarna? Science will reveal the truth. Well, this is fine. I'm not a touch from afar. I will heal you. Simon. Attack commences in 30 seconds. Simon. Ja, det kan bli så ibland med sladdar och mörs och inte. Men stå still, jag vill se ett ansikte. Stå still. Rör dig inte då! Vad är du? Pilva! Vad är du? Du syns som en pingvin! Nej! Ja, men du kan inte se mig. jag kan inte se någonting! Jag vet, det är så. Nej, men allvar. Jag har stått så det går inte att se. Jag vet, men alltså, det är så i början. Kyss. Hur skjuter man onda skott? Bad guys. Ja, ES en högerklick. The power of destruction. Enemies coming right for us. God. Boy, det är typ rätt som är damage ändå. Typ. Vad fan, jag kan inte se någonting. The power of destruction. Jag kan inte se fienderna. The power of destruction. This will improve your condition. Nu du. Jävlar du. This is my will. Så nu ser jag egentligen saker. There was a flaw in my approach. Jävlar.
plocka. Nej, nu kan jag ta skit av heal. Damn, jag är skam. Heal me. Thanks. I will heal me, I think. Hej, laggar. Dogge. Nej. Vad händer? Simon. Jag hör inte. Nej, jag vet inte varför förväntas mig i team button. Kör Simon. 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 Ja, hallå, tja. Tja, men du får prata i Discord. Ja, jag gör ju det. Nej. Du pratar ju inte. Eller det är mycket, det händer med det mycket, tror jag. Nej. För mig så vet du det, pratar du Teamspeak. Teamspeak? Ja, vad fan ska jag säga då? Ja, du vet det med Teamspeak. Ja, jag pratar där, men alltså. Kanske dåligt. Bara för att du skulle höra mig lite extra. Det är jättebra, precis. Hallå, vad en bra content i Moira. Så bra. Bombla. Varför gör du så? Det är content i Moira. Mm. With every death comes honor. With every death comes honor. Redemption. Boom. Skrrr. Meet Eve. Jag måste dock sluta streama för jag laggar någon fan. Ja, för mig så märker jag ingen skillnad. Hur mycket FPS har du? Inget. Ja, hej då, Mr. Stream. Look at your nose. Kan inte jag då ha en podcast? Nej. Tryck på options. Options. Alltså en video. Och så display performance stats on. Vänta, video, sen är det sen då. Display performance stats on. Vart är det? Display system clock. Eller vad? Display system clock. Display performance stats. Där du. Så. Jag har 30 FPS. 30? Ja. Så. Nej, vänta. Okej. Vi kör... Mr. Heroes, det är kul. Nice. Moira sög ju.
Hon var inte alls bra. Hon var jättedålig. Ja! Nej. Bastion. Jag. Jag. Nej, men jag har inte skrivit på banan än, ja. Okej, vi har trippel support. Reaper. Alltså, ja, trippel support, en tank, 2 DPS. Fast ja. Jag är typ tank, så. Precis, jag är bra. Din ultimate tank. Halv tank och 1,5 DPS. Din ultimate tank, ja. Ja. What? Are you so angry? Nu har jag typ 3 FPS, så det. 3. Jag ska bara. Det går runt 25. 90. 25 och 30 går runt. Kan du ens göra då? Ja. Nu är jag på 24 90, FPS, 30 FPS. 5, 4, 3, 2, 1. What? Are you so angry? Jag ångrar att jag spelar det spelet. Sorja. Jävlar vad laggar. That was legitness. Nej. Jag Mercy. Okej, vad har Mercy? Jag vill bara vet du, Mercyn healar mig när jag... Nej, hon damage boostar mig när jag var... När jag såg typ dog. Oh, fara, nu har vi vunnit. Bom. Fick vi ens en kill? Nej. Normies. Really? Varför jag har fucking snedspecialaggar som jag har inte. Alligator. Nej. Ballibaiter. Ballibaiter? Det är oj. Jag har 30 charge, vet du. 30? Nej, nu har jag 70 bara. Jag har typ snart minut. Boosty, au! Worry om a wet deck. You like to see or not? Jura. Men hello, ja. Help me, Hanzo. What the fuck? Varför gör du sådär? Oh. Fuck, det är vi döda. Nej, jag tog den. Nice. Det är chill att du drar alla. Jag blev ana. Roadhog. Bodhi Bobby. Hey, what the fuck? Okej, okay, alla mot tre nu här. Junkrat. It's the perfect time for some mayhem. Nej. Om det blir bara en annan så ska du vara här som jag är. Nej, jag ska. Jag ser inte ens någonting! See that which is unseen. Nej du! Jag hade fan typ 0 FPS. Och jag skojar inte. Jag sa det ju. Typ 300 charge. Tracer. Uh-uh.
see that which is unseen. Oh, dead. Shit. It's high noon. Eddie dödade oss. Det är just Junkrat. Jag vet inte om man kommer hinna. Hej. Run hard at your service. Nej, jag ska göra typ 0 FPS. Alltså, nej, jag ska inte ens. Kan jag inte bli Winston snälla? Orisa. Orisa online. Ja, nu är det GG. Bank bank online. Ej, ni har ju mig då. Nej, men det är god team. Team meets good. Play of the game. Mm. Stopp, jag har lootbox. Öppna. Ja, men du, fan, kör för game. Nej, men öppna då, va? Men det laggar, eller nu? Vänta, jag är beredd. Superdox opening. Yes, en blå! Reinhardt brons. Koppar. Är du, vill du gå in i options så får du säga, jag vet inte, super man får avsmycka FPS. Okej. Okay. Där står graphic, och så advanced, trycker på plusse. Mm, vänta då. Ja. Där det står typ procenten, tar den på typ 50. Ja, men det finns ju mer. Render scale, texture scale. Render scale, procent 50. Kan jag för det? För att få man mer FPS. Eller vad har du på nu? 30. Men ska jag höja typ då eller? Va? 30, är det 30%? Limited FPS. 30%. Nej. Men då får du få höja den. Custom. Custom och så drar du upp den till 300. Okej, nu är det på 300. Och sen där advanced, så trycker du på plusset på advanced. Ja. Och så står där det står någon procent, typ 100% eller 80%. Render scale. Ja, hur många procent står du? 50 nu. Ja, då... Ja, då kan man inte få mig. Och ta bara allt annat på low. Eller lägst då. Eller off. Och så. Ja, jag har det. Hard. Nej, ja, den kör 50 fps nu. Sa du? 50 fps är jag på ny. Men gött. Hej. Det är fan mycket mer nice. Jag, nu är jag uppe i 60-50 fps. Är det nice? 60, ja. Ja, det är ju bättre. Det är ju dubbelt och mycket, för fan. Har du 50-60 nu? Ja. Maybe this actually will be good. Hello, enemy contact. Åh, jävlar, jag kan skylla alltså. Jag har typ 35 nu. Ja, ja. Vänta lite mer fast. Hey there. Vill du se hur högt jag kan flyga eller? Rocket jump, kolla. Det var inte coolt. Jo, alltså nu typ om 2 sekunder. Nej. Okej, vänta, vänta. Kolla, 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 Men alltså, det är väl saker med dator är att man inte ska ha Xbox-oxen då, väl? Va? Det går. Jag vet, alltså, men som... Då är det ingen del att köpa dator så fall, för att köpa Xbox-oxen helt enkelt. Ja, det luktar onödigt, det är jag, men... Jag kan försöka ett game. Okej, okay, är det lättare eller svårare? Vad tror du? Jag tror det kommer lättare. Okej. Okay. Men som det är bara, kanske bara följt som att... Det går så här jättelångsamt. Fan, vad för ett? Ej, vad fan, din make? Vadå? Gör du då? Böp! Kolla, Mr. Flank. Ja,
Kenji. Henke. Jag får ner på 18 FPS nu. Vet du vad Henke han menade, Roadhog? Menade, typ. Är det inte Benke som är så cool? Vadå? Nej, just det. Jag ska upp. Benke. Han är spännande. Nästan lika bra. Ska du gå in eller? Vadå? Ja, men det är lite. Inte jag. Tack för att du smilade mig. Redan? Va? Nej, jag dog med ult. Varför är jag guld damage? Men det är väl inte. Du, när man är tank så är man den som kanske är guld. Och så. Jag är tank, jag är Roadhog. Tänk Roadhog fast han hejar sig så att jag kan gå. Så som han heter Bait! Så blir han snabbare än typ som alla i hela spelet. Fire emblem! Nej! Jag vet inte. Jag dog. Jag längtar till min gamingdator. 15-14 FPS när jag står i... Jag blir bombla. Fränt. In min spel. Girl, de har hål. Eller vad fan hon säger. Nej. Hon gör inte det. Vad säger hon då? Team, we need healer. Team, we don't have Zenyatta. Tänk dig istället för Zenyatta hitta en Pinjata. Han heter Jatta. Nej, Pinjata. Just kolla vilken skin jag fick förut. Fast det är mitt konto så jag fick skinner. Nej men du, det här är mitt konto nu. Okej. I got hacked. By Mexican cleaner. Varför just det? Nej, 1 HP. Nej, 22 FPS. Moira. Efter den här matchen tror jag inte jag ska köra med. Varför? För att jag har ett liv. Nej. Hur känns det, Simon? Nu är ju så rostad. Jail on my hall. Hallå. Just det. Hallå. Just det, fan. Our world is worth fighting for. Moi. Hello, Mike. Wow. Excuse me for dropping in. Boob me for Bobby mean. Baboobie for Bobby boop. Tänk dig att du spelar på en halv uppäten gurka. Ja, det gör jag ju. Fan, ja. Okej, kom nu team, vi måste gå. Nej. I go solo, I don't need team. I'm on the point. Not anymore. Bomb gone, kill me.
I'm dead. Det var ju inte så jättekul. Det var ju två level typ 10. Var det lätt på kontroller eller svårare? Det var svårare kanske. Okej, du. Vill köra något som faktiskt är kul. Okej. Vad är det då? Det är Roadhog Fishing. Okej, vi kör då. Okej, vi kör en match bak, okej? Fan, jag kom inte in. Den var full. Nu har jag 100 FPS. Jag har 180. 100. 105. 1000. 100. Ja, jag har runt 100 FPS nu. Nu fick jag 50-60. Eller vill du köra en venhook? Nej. För jag har FPS dåligt. Är det här one run hook? Nej, det är... Det var... Ja, va? Vad hände? Nej, jag vill inte köra mer. Okej. Okay. Nej. Streamar du? Ja. Jag måste väl säga hejdå till streamen. Min telefon får han bättre än min dator. Vad tycker du om globala uppvärmningen då? What do you think about? Yes, precis. Jag hörde den där, det var what? Think? Vad tycker du om Sverige? Uh-huh. Ja. Okej. Okay. Hejdå! Så nu har jag slutat strömma, tror jag.